Jag gick ju hyfsat, det var ju början, Erik. Ja, inte tur varje gång. Det var ju när vi kom dit som började härva för oss. Jag ska ha haft Elins motor, hade du varit säker. Ja, jag har ju fällan lagt av på den då. Fällan var ju dålig på den här en gång när vi var ut. Man körde en bit och så bara var det helt som fan på kåpan. Jag bara, du, stäng motor för att bero i land. Jaha. Och in bara, lyfte in fällan och så oljan växer av tusen. Sitter bra här i alla fall. Det sitter inte fram. För oss som sitter i fram. Tänkte ni, var det Robbans akterrubbade båt då? Som motorn bara våldsrök för oss ute i sunden, vet du. Alltså? Det var ju tur med det var ju inte av det. Ja. Det kom in bara mot sunden, vet du, yttersta där. Ja. Då bara, bara röket. Vart röken. Slog bara av och så fick vi ro då hit. Kul.